Okej, nu är det dags för godnattbloggen. Det går liksom inte riktigt att blogga när barnen är vakna och allt det som det är. Så att det funkar bra det här med videobloggen. Då kan jag bara prata in någonting och sen skicka iväg. Jo, det är alltså angående det här med genus. Jag blir så jävla trött på att saker och ting alltid ska dras till sin spets. Därför att i det här genusinlägget som jag skrev, eller jag vill inte ens kalla det för genusinlägg, jag menar på att när barn är som de är, det finns ju ingen förälder som någonsin skulle vilja utsätta sitt barn för fara. Men om ett litet barn har bestämt sig för att jag vill inte ha den tröjan, eller att den gillar en viss tröja, ja, men so fucking jävla what? Det är väl bara att det här barnet får ha den här tröjan på sig då, tills den faller av. Därför att det är ett plagg. Och jag kan säga så här, det finns betydligt mycket fler saker som omgivningen bemöter på. Visst, det kanske är viktigt, ett klädesplagg. Men det finns betydligt mer saker och större saker som omgivningen svarar på ett beteende. Om man säger att man har ett odrägligt barn, det vill säga. Jag tror att, att omgivningen skulle bemöta det här barnet på ett annorlunda sätt jämfört med om barnet var väluppfostrat. Om man har ett barn som slåss och beter sig som en idiot, så antar jag att omgivningen skulle bete sig annorlunda mot det barnet. Om ett barn har Batman på sig jämfört med Hello Kitty, ja, omgivningen skulle säkert svara annorlunda på det också. Men det jag menar, det är att vilket betyder mest, vad barnet har för kläder på sig, eller hur dant barnet är, och hur barnet, vad barnet har för värderingar och sätt att förhålla sig till andra människor. Det tåls att tänka på. Ja, nu ska jag snart plugga lite till och sen ska jag sova och imorgon ska jag cykla till universitetet och ja, jag hoppas att ni får sova gott allihopa. Det tänker i alla fall jag göra. God natt!